Kan vi bara berätta lite hur du upplevde kursen? Jag hade ganska höga förväntningar på den efter att ha läst på internet och pratat med Veronica, eller med dig. Men jag tyckte att den var fantastiskt bra, till och med bättre än mina förväntningar skulle jag nog säga. Just för att den gav mig de här verktygen som jag tror är nödvändiga, absolut nödvändiga för att kunna skriva bra. Jag tror vi alla har skrivit en massa som ligger i lådan, i alla fall vi som kommer hit då. Och det är varken röda trådar eller annat som andra verktyg som eller andra kunskaper som man behöver för att få till en bra berättelse. Och nu fick vi ju verktygen på den här kursen. Och det visste jag, det var faktiskt därför jag anmälde mig till kursen. För jag förstod att det var verktygen som saknades. Och nu har jag verkligen fått dem. Och med övningarna som vi gjorde så fick man ju sätta sig ner och använda dem. Också nödvändigt, annars hade ju inte man gått hem och gjort samma sak igen. Men nu blev man piskad tvungen och kunde helt strunta i om berättelsen var bra eller om den var dålig. Det var, på hela kursen spelade det ingen roll om den, vad själva händelserna var för någonting. Bara man följde de här mallarna och lärde sig grunderna. Sen kan jag ta med mig dem hem. Och sen så kan jag ta mina historier som jag tycker är bra. Och sen kan jag stoppa in dem och göra dem bra på riktigt med de här verktygen. Stämningen i gruppen var ju, det var ju 22 stycken. Man tyckte när man kom och satt sig ner att, åh herregud, 22 stycken, hur ska det här gå? Men, och jag är helt övertygad om att det är dig då, Veronica. Och det säger jag ju inte bara för att du sitter här med mig nu. Utan det har så himla mycket att göra med den som säljer, den som pratar, den som undervisar, den som föreläser. Hur den personen är reseledare, hur den personen är, skapar hela stämningen i gruppen. En bra reseledare kan få hela gruppen sammansvetsad och det är hans jobb att styra, eller hennes jobb att styra ihop det. Och det gjorde ju du helt fantastiskt, fast man kanske inte märkte det så mycket. Men på ditt sätt att vara, så tror jag att de andra plockade upp det. Om du hade varit lite vassare och lite tråkigare och lite tuffare och lite hårdare, så hade man blivit lite på sin kant kanske. Men du är ju väldigt varm och väldigt väldigt rar och väldigt varm och väldigt accepterande. Och man bara föll in i det. Och alla föll in i det. Det var inte någon som avvek av de här 22. Alla, och det var vad alla kommenterade på slutet också. Att det var en sån otroligt varm grupp. Men jag vet inte om den här gruppen hade varit lika fantastiskt varm i alla sammanhang. Men här blev det bara så. Och det är helt otroligt att 22 personer kan sitta och lämna ett omdöme efter vad de tycker att de kände sig så accepterade. Att de kände sig så fruktansvärt med i gruppen. Ingen som bedömde på något sätt på ett negativt sätt. Utan det var ju så från början att vi skulle vara stöttande. Det var ju du väldigt tydlig med. Och då gjorde ju alla det. Alla var trevliga mot varandra. Jag var aldrig nervös. Fast jag visste att jag absolut inte kommer att vara någon som är duktig i den här gruppen. Jag var aldrig nervös när jag satt och läste mina alster. För att jag visste att alla skulle förstå vad det handlade om. Det var verktyg vi tränade och övade. Och det var det vi bedömde varandra i. Så att inte en minut som jag kände inte var upplyftande. Åh, tack. Tack.